Den här föreläsningen är lite kortare än vad de resterande föreläsningarna kommer ta. 45 minuter ska vi bränna igenom dagens innehåll på. Men det ska nog gå bra. Vi kommer att prata om två grejer, CSS preprocessors, och vi kommer att prata om static site generator. Så vi ska börja med det här med CSS preprocessors. Hand upp, hur många har skrivit CSS-kod? Ja, det var väl för väl att alla räckte upp handen, och säkert ni på distans också. Är det någon som har börjat reflektera över att när ni nu har lärt er programmering med JavaScript, att det finns koncept i JavaScript som jäklar, eller i programmering, som skulle vara rätt trevliga att ha i CSS:en? Variabler till exempel. Hur ofta behöver ni upprepa till exempel en färg på en sida? Den här D49513 behöver jag sätta på mina 8 olika element. Och så ska ni justera färgschemat, så får ni gå in och ändra på varje element så här. Det där motsvarar ju i princip att ni i i programkod skulle hårdkoda in massa siffror, så måste ni hela tiden gå in och ändra dem när man vill göra någon förändring. Och ni har lärt er i programkod att nej, men bättre att skapa en variabel, och så kan den här värdet ligga i den här variabeln lagrat, och så behöver jag bara ändra på ett ställe. Det är den här typen av problem som CSS preprocessors löser. På något sätt så kan man se den här preprocessen som en liksom liten box så här. Då kallar vi den för CPP, kan vi kalla det för. Det där är inte C++ eller något annat, utan det där är vår preprocessor. Så att det här är en liten program kan man säga som man kör. Sen skriver man kod som vanligt i filer här. Ni har skrivit koden i CSS-filer, och vi är vana vid det. Men vi väljer att skriva de här i ett annat format. Och vilket format man använder, det beror på vilken preprocessor man har. Det finns massvis med olika. Det vi kommer att använda i den här kursen är SCSS, som är SAS preprocessorn. Så vi skapar massa CSS-filer med lite speciell syntax i, där vi har lite möjligheter. Vi kan använda variabler. Vi kan använda med lite enkel aritmetik. Vi kan multiplicera någonting med något annat. Vi kan köra plus minus, och vi kan göra ganska så mycket. Och har ni pratat någonting om, är det bra att ha 25 CSS-filer inlänkade i sitt HTML-dokument? Är det bra? Ni nickar lite så här. Varför är det inte bra? Är det inte bra att separera liksom i logiska delar så här? Eller? Finns det någon nackdel med att ha, ja, men vi säger 25 CSS-filer. Det kan väl vara lämpligt. Vi har en för färgerna, och sen har vi en för mobile. Eller en för varje liksom så här bredd på mobile. Och så kör vi en reset CSS, och vi kör en toppen bort för toppelementen, en för innehållet, en för våra bloggposter. Så ja, vi får en 25 CSS-filer, och så länkar vi in dem. Link rel style sheet. Eller import eller någonting. Varför är det inte bra? Nej, det är ingen som vill svara på det. Det handlar ju om prestanda. Alltså, är det någonting som vi vill undvika i webbapplikationer, så är det att göra många HTTP-anrop. Och ska vi hämta 25 CSS-filer, så betyder det att i början när vi laddar sidan så sker det 25 anrop för att hämta de här 25 filerna. Det vill vi undvika. Men å andra sidan är det jättebra att dela upp i många CSS-filer när man sitter och utvecklar. Sitter ni i ett stort team och ni bygger komponenter till den här webbapplikationen, så det är jäkligt schysst att ha sin egen liksom CSS-fil och sitta och jobba i, som hör till ens egen komponent. För vad händer när vi versionshanterar det här? Och sitter ni 25 personer och ändrar i samma CSS-fil och så gör ni commits. Och så börjar ni pusha till GitHub. Vad kommer att hända? Ja, det finns en ny version på GitHub. Ja, så laddar ni, kör ni en pull först. Och vad händer då? Jo, merge-konflikt, va? För då har Kalle varit inne och ändrat på samma rad som Lisa, och så blir det problem. Det där vill man ju undvika, och därför är det rätt så schysst att köra i olika filer så att man delar upp det här i logiska delar. Men vi vill inte ha dem till klienten. Här kommer också CSS-processen in i bilden, för den kan ta alla de här filerna ni har skrivit med variabler. Och så spottar den ut en CSS-fil av allt detta i slutet. Så att det som sen skickas upp till webbläsaren
Sådär. Det är en fil. Trots att ni har suttit med 25 filer på andra sidan då. Det är en av många funktioner som finns i de här CSS preprocessors. Vi ska titta lite på vilka fördelar och features som finns här. Det här är liksom, jag har försökt hitta lite, vad är de allmänna sakerna som man säger om varför man ska använda de här CSS preprocessors. Ja, för det första så brukar det bli mindre kod. Och varför blir det mindre kod att underhålla? Jo, för att med hjälp av en preprocessor så kan man liksom optimera bort dubblering av koden. Ni har säkert märkt det i CSS. Man får ofta dubblera CSS-kod om och om igen. Och det gör att koden växer rätt så fort. Så ska man ändra på något ställe så glömmer man att ändra på alla andra ställen där man också borde ändra till samma, liksom, vid samma tillfälle. Och där har vi en jättestor fördel. Vi kan göra uträkningar när man ska räkna ut bredder och sånt här. Man ska ha, ja men den där ska vara 37,5%, sen ska vi ha en som är så här många procent. Men ändrar man på bredden så ska de räkna om det här dynamiskt och fixa och trixa. Den typen av uträkningar kan man göra i CSS med hjälp av en preprocessor. Det hjälper oss att organisera CSS. Bland annat så kan man dela upp det i fler filer, och det är bra att dela upp det i fler filer. Jag har sagt det till många på examinationerna till exempel, att var inte rädda att ha många typer. Det gör ingenting. Var inte rädda att ha många filer. För vi ska ändå packa ihop det på ett eller annat sätt i slutändan. Det är bättre att ha många filer så att det blir logiskt och lätt att hitta och organisera sin kod. Istället för att ha långa dokument där flera in och ändra samtidigt. Vi kan använda något som heter mixins. Det kan ni närmast jämföra med funktioner eller metoder. Alltså, vi kan återanvända samma kod flera gånger. Och vi kan använda variabler, vilket inte är dumt. Vi kan nästla vår CSS-kod så att vi slipper skriva såna här långa selektorer hela tiden för att nå in. Utan vi kan nästla det här i en logisk och fint indenterad miljö. Vad finns det då för preprocessors? Ja, vi har SAS som vi kommer använda i den här. SASlang.org tror jag ni går in på. Ni kan klicka på de här också i presentationsmaterialet. SAS kommer vi att använda. Den andra stora är LESS. Jag säger inte att den ena är bättre än den andra. De har ungefär liknande funktionalitet. Sen handlar det väldigt mycket om vad man tycker om. Vill ni så får ni använda LESS i kursen också. Men ja, vi har förberett för SAS. Men det finns inget krav att ni måste använda det. Stylus finns det en som heter också. Det finns säkert ett gäng till sådana här preprocessors. Men gemensamt för alla är att man skriver i en syntax som liknar CSS på ena sidan. Sen kör man dem genom den här preprocessorn och på andra sidan så kommer det ut ren och fin. Ja, CSS-kod vet jag inte om man kan säga är fin, men det kommer ut CSS-kod i alla fall i andra ändan. Den fina koden kan vi då hålla till vänster och så spottar den ur sig CSS-kod på andra sidan. Ska jag gå igenom de här funktionerna. Det här nu har jag plockat från SAS. Och hur SAS hanterar det här. Det kanske inte ser exakt likadant ut om ni väljer LESS. Men man kan säga att den här typen av konstruktioner finns i de flesta CSS preprocessors. Men jag har valt att visa hur det ser ut i SAS. Vi tittar på variabler till att börja med. Och i översta blocket här så har vi en SCSS-fil. Det är den nya standarden att skriva SAS-kod i som vi kommer att rekommendera att använda. Det fanns en lite äldre version tidigare, men det är väl den här man rekommenderar nu. Då döper man också filerna till .scss för att liksom tala om det här då. Och då ser ni, här har vi SAS-kod här uppe. Ni känner ju igen, alltså det ser ut som CSS va? Men på översta raden här har vi gjort någonting. Och det är att vi har skapat oss en variabel fontstack genom att ange ett dollartecken först. Så det där indikerar att det där ska bli en variabel. Och vad ska variabeln ha för värde? Jo, det som står efter kolonet här. Det här blev väl ett strängvärde då, kan man tänka sig sen hur det hanteras i bakgrunden, nu vågar jag inte svara på. Sen ser vi här nere i body-taggen så har vi sagt att okej, på bodyn ska ha en font som är 100% och nyttja fontstack-variablen. Det här betyder att när det här körs genom preprocessen så ersätts det där
med det där. Och på samma sätt så har vi en variabel som är color här, som är kanske det man använder det till, som ersätts på det där sättet. Så då kan vi bara definiera våra färger längst upp och sen kan vi återanvända de här lätt och bara gå in och ändra på ett ställe när vi vill göra det här. Men tänk på att det här är, alltså det kräver ett byggsteg. Vi kan inte köra den här översta koden direkt i webbläsaren för den har inte stöd för SAS. Så då kommer det att bara få massa fel. Utan vi måste bygga om det här till vanlig CSS-kod. Men fördelen är att vi inte är här och pillar i CSS-koden utan vi ändrar bara i SAS-koden. Nesting. Titta på nedersta exemplet. Det här är ganska vanligt, va? Okej, vi har någon form av navigation och då vill vi att alla UL-taggar i navigationen ska bete sig på ett sätt. Vi vill att alla LE-element i navigationen ska bete sig på ett annat och så vidare och så vidare. Ja, ni bara älskar det här, va? Aha. Titta på det övre sättet. Det är inte så stor skillnad. Nu ser det till och med ut som att det tar mer plats. Men ni kan väl ändå hålla med om att det känns mer naturligt att man har navigationen. Sen kapslar man in alla element som ligger under den här navblocket. Eller navtaggen i det här fallet. En ganska enkel grej men som ändå gör att läsbarheten ökar ganska rejält på koden. Och det här kan man ju fortsätta nästla ner i flera led om man skulle vilja. Mixins, som sagt, kanske mest att jämföra med funktioner. Border radius har ni jobbat med, va? För att få lite rundade hörn så här. Idag är det ju hyfsat standardiserat att man bara skriver border radius så funkar det i moderna webbläsare. Men vill man ha bakåtkompatibilitet så behöver man ju lägga på de här browserprefixen. WebKit, Mozilla, MS, Chrome har väl slutat med det där så att man behöver inte lägga på något för Chrome idag, va, tror jag. De slutade ju med den här WebKit-prefixet förra året eller något sånt där för mig. Eller i alla fall officiellt ska sluta stödja det. Helt enkelt för att de inte kör WebKit längre. Men det är ju också en annan sak. Det kommer vi till nästa vecka. Här ser vi att vi har skapat en mixin. At mixin. Och sen border radius. Där border radius är vårt funktionsnamn. Eller vårt mixin-namn. Vi tar en parameter radius. Och sen när vi anropar den här nere. Så gör vi det nästan som ett vanligt funktionsanrop. Vi skriver include före. Tala om att det är border radius vi vill anropa och vi skickar in ett argument. I det här fallet 10 pixlar. Ja, då kommer 10 pixlar att komma in här och ersättas. Precis som en vanligt funktionsanrop. Resultatet får vi ut så där. Det här gör ju att överallt där vi ska ha en border radius nu slipper vi återupprepa de här prefixen. Vi bara skriver det där, include border radius 10 pixlar. Så löser den här det själv. Allt eftersom de här blir obsoleta kan vi börja plocka bort dem uppe i mixinnan och sen får städa upp vår kod om vi vill. Smidigt. Partials and imports. Det här var det här jag var inne på. Att vi kan behöver inte vara rädda att ha många filer. Man kan använda något som heter partials. Som är delar eller block av CSS-kod. Eller mindre delar av CSS. Jag har visat tre exempel här. Det första är att jag kör. Ni känner igen det här importdirektivet, va? Det kan man ju skriva redan i vanlig CSS för att läsa in flera CSS-filer. Problemet är att de där CSS-inläsningarna kräver ju att det görs anrop i bakgrunden. Så att det blir fortfarande fler HTTP-anrop om man gör det i vanlig CSS. Skriver vi import på det där sättet i SAS så kommer det att översättas till ett vanligt importdirektiv i CSS. Och det är för att vi har valt att skriva .css här, så att vi kan alltså fortfarande jobba på samma sätt som tidigare. Eller ja, så kan vi skriva det där direkt från början om vi skulle vilja. Men det kraftfulla är om vi gör en import på någonting med ett underscore innan. Och ett underscore identifierar att det här är en partial i SAS. Så i den här reset då, där har vi kanske lagt vår reset CSS som nollställer massa saker. Sen, och den heter underscore reset.scss, alltså det är en SAS-fil. När vi skriver import på en sån partial så trycks den rakt in i vår CSS eller i, liksom expanderas där i. Samma sak om vi gör det med en som inte har underscore före, men då kallas det inte en partial. Det kommer till skillnaden strax. Samma sak här, en mobile.sas eller scss
Den kommer också tryckas in i den genererade koden här. Skillnaden mellan att ha ett underscore, en så kallad partials och inte, det är att när ni bygger en katalog som är full med SAS-filer eller SSS-filer, så är det bara de som inte har ett underscore före som kommer att byggas till separata CSS-filer. Och troligtvis så vill ni bara bygga en indexfil och låta resten vara partials kanske. Så i de flesta fall så kommer era liksom delar av CSS-kod att ha ett underscore om ni jobbar på det här sättet. Var det begripligt? Det blir lite rörigt med både underscore och inte. Men det viktiga är, ni kan importera saker som finns och i slutändan så blir det bara en fil i resultat. Det är liksom det ni behöver komma ihåg. Det där är rätt så kraftfullt att kunna nyttja. Ni kan ha operators, göra uträkningar. I det här fallet så har vi satt en variabel, va? En bredd på 960 pixlar. Sen vill vi beräkna någonting dynamiskt utifrån den här bredden. Eller dynamiskt och dynamiskt. Vi vill beräkna det här när vi kör igenom det här i preprocessen. Alltså i byggstadiet av vår applikation. Då ser vi att okay, bredden på den här side-elementet ska vara 300 pixlar. Dividerat med 960 pixlar gånger 100%. 960 genom 300, eller 300 genom 960 blir 0,3125 gånger 100% 31,5%. Så resultatet av den här operationen här blir 31,25%. Och det gör att då kan vi ganska enkelt sen bara gå in, aha, vi vill köra 1024 istället för 960 pixlar. Och så räknas allting om, vi behöver liksom inte manuellt sen göra om de här beräkningarna när vi ska trycka ut det. Sen finns det massvis med andra saker. Ni har moduloperatorn, ni kan göra jämförelser och annat. Så det finns jättemycket att läsa på om just det här. Men det här visar i alla fall på något ganska vanligt användningsområde. Känner ni igen det här? Selector, role, complementary och så vidare. Har ni pratat om det? Vi kommer nog återkomma till det. Det där har med tillgänglighet att göra i HTML-kod. Att man kan tala om att den här asiden är complementary till huvudinnehållet. Det brukar ju aside i och för sig säga per automatik, men här har man varit lite övertydlig. Det där har inget med SAS att göra. Det är CSS och HTML, så att, bara så att jag inte förvirrar det. Är det här alltid bra då? Nej, det är inte alltid bra. Det finns ju nackdelar såklart. Det är många som är kritiska mot att använda CSS preprocessors. Här är väl de huvudsakliga anledningarna till det. Det är svårare att debugga koden default. Vi ska titta på hur man kan göra ändå. Men tänk er själva, va? Ni sitter och jobbar i SAS-filerna med de radnumren i 8 olika filer. Sen byggs det där ihop till en CSS-fil som skickas upp till klienten. Så ser ni att det här funkar inte, så går ni in i webbläsaren, va? Och så det har ni lärt er att ni kan ju titta där och så börjar ni ändra där. Det var det här. Den här raden som ställde till det. Rad 87 ställde till det för mig. Men så går ni in. Vad är rad 87 i era SAS-filer? Ja, det kan ju vara rad 3 i den fjärde filen. Som allting har liksom komprimerats om och slagits ihop. Så blir det väldigt, väldigt svårt. Alltså, line numbers i webbläsaren stämmer helt plötsligt inte överens med där ni sitter och utvecklar. Ställer till det. Återkommer till lösningen på det problemet. Ni får en högre komplexitet i era applikationer såklart. Alltså ju mer verktyg vi lägger på, desto jobbigare blir det att sätta upp utvecklingsmiljön. Där kommer förvisso Vagrant in i bilden. Men det blir liksom en större komplexitet att göra en liten ändring. Det är inte bara att öppna Notepad och så ändrar man den här trean till en femma och så är det färdigt. Nej, då måste man ändra den här trean till en femma och sen måste man bygga om innan man levererar upp. Å andra sidan så förhoppningsvis när ni börjar jobba lite mer professionellt nu så kommer ni att ha en utvecklingsmiljö som stödjer det här. Där ni liksom har färdiga skript för att göra saker och ting. Så vi ska ta bort liksom det där. Vi ska inte uppleva det som för komplext. Har man väldigt mycket olika preprocessors för CSS och det ska JavaScript minifieras och det ska göras en massa grejer. Om det där ska liksom ligga och göra under utvecklingstiden hela tiden. Så till sist kan det börja ta lite tid så att när ni har gjort en ändring. Så ska den börja bygga om och så tar det 1, 2, 3, 4, 5 sekunder.
Ja, det låter inte så farligt att det ska ta 5 sekunder, men då ska du tänka att alltså, då är det 5 sekunder ni måste vänta innan ni kan ladda om webbläsaren och se om det blev som ni hade tänkt. Och jag menar, ju mer grejer man lägger på, desto längre tid tar det, och det kan ju vara rätt irriterande. Det finns alltid en diskussion, ska de här genererade filerna, alltså CSS-filerna, ska de sparas i versionshanteringen? Vissa säger nej, vissa säger ja. Vad säger du, John? Nej. Jaha. Tycker du brukar säga ja på den frågan, men då har jag ändrat dig. Nej, jag vet inte. Alltså, det är lite klurigt det där, alltså om genererade saker verkligen ska versionshanteras i Git. Finns en fördel med att göra det är ju att man liksom lätt kan driftsätta någonting utifrån ett Git-repo utan att behöva bygga det. Men å andra sidan, varför, alltså det är bara onödig data som ändå redan finns på plats. Så att, varför ska man spara det och generera det? Jag skulle vilja säga att i den här kursen kommer vi inte att göra det, va? Nej. Så att, jo, tusan är med. Nej, jag vågar inte svara. Vi får se om ni kommer att spara det eller inte. Det här då med debugging. Hur ska man debugga det här? Ja, då har det kommit på de senaste året så har det kommit något som heter source mapping som man kan nyttja. Oj, vad det där blev fel. Och då är det som så att när ni till exempel med SAS bygger en fil, i det här fallet jag bygger min main CSS-fil nu då, som är den jag kommer att skicka ut till webbläsaren, the one and only. I den här CSS-filen som vi har här nere så ser ni att då lägger SAS till en kommentar, source mapping URL lika med main.css.map, och så skapar den en fil som heter sådär, main.css.map, och lägger tillsammans med min CSS-fil. Vad den där gör är att tala om för webbläsaren att okej, när någon försöker debugga den här koden så hämta ner den här mappfilen. Så står det här information om vilka radnummer som motsvarar vilka radnummer i utvecklingsmiljön. Så de här mapping som står här, AAA, IAAK, det där betyder då att okej, det där radnumret i den där resetsas motsvarar det här radnumret i den genererade koden. Och då kan utvecklingsmiljön presentera det här på ett snyggt och prydligt sätt. Eller webbläsaren presentera det. Så att när ni går in och tittar i webbläsaren så ser ni helt enkelt er SAS-kod. Så den kan presentera SAS-koden direkt i också om man vill det. Det är rätt smidigt. Jag tror att jag har inte hunnit kolla stödet. Jag har inte hunnit använda det här speciellt mycket. För det är så jäkla nytt. Jag har bara testat det. Eller nytt och nytt. Det är väl något år eller två. Men det finns i Firefox, Chrome, Safari och Edge. Tror jag att det finns i Edge i alla fall. Det kan jag inte ta gift på. Men jag tror det kommer funka i Edge också. Så det här kan ju vara något att ha lite koll på. När ni nu sitter med den här examinationsuppgiften. Ni jobbar med SAS. Och så får ni inte den där liksom borden att flota på. Eller det där blocket att flota så som ni vill. Eller hur ni nu jobbar. Har man på det här så blir det bra mycket lättare att felsöka. Det finns massa andra. Det finns något direktiv också som gör att man får in kommentarer på sina selektorer. Så står det CSS-kommentarer med vilka line numbers det är, som man kan använda i debuggsyfte. Men det där skulle jag väl inte rekommendera att använda skarpt. Att det står en massa kommentarer i CSS är onödan. Utan vi nöjer oss med den där mappingen. För det fina här är att webbläsaren behöver inte ladda ner någonting förrän användaren aktivt öppnar debugg. Fönstret, så att vi får inte en massa extra HTTP-anrop i onödan. Det är bara när vi debuggar applikationen som vi får med dem. Och man kan säkert plocka bort det här i ett byggsteg när man väl släpper den skarpa versionen sen, att det inte är med överhuvudtaget om man skulle vilja. Vad jag får dra på, för nu har jag bara 20 minuter. Det där var CSS preprocesses. Det ska ni använda i första examinationsuppgiften. Ni kommer att få det här inbakat för den static site generator vi ska använda, Jekyll, den har det här stöd för det här i början, så att det finns liksom på plats. Så när ni tittar i era filer så kommer ni hitta en katalog som heter SCSS, och då är det just SAS-filer som ligger där. Och sen generera den CSS-filen som ni kommer att se. Så att, jag tror att ni kommer få en rätt bra ingång till det där. Då ska vi se vad ni ska göra mer i den här examinationsuppgiften. Jo, ni ska använda något som heter static site generators. SAS som vi tittade på precis fokuserar på CSS. Det här fokuserar väl mer då på HTML-delen av saker och ting. Ni har gjort någon form av sajt, va? I förkursen. Flera sidor. Meny.
Ungefär samma header och footer på alla sidor, eller? Börjar ni reagera då och tänka, fasen vad dumt att jag ska behöva liksom upprepa den här koden om och om och om igen. Förhoppningsvis så börjar ni fundera på det lite, att se att det här verkar inte helt optimalt, va? Då kan man ju tänka, hur ska vi lösa det? Och för 5 år sedan så hade någon räckt upp handen och sagt, ja men vi kan ju använda frames för det. Har ni gått igenom frames? Nej, tack och lov. Frames var ett sätt att lösa det här som introducerades på 90-talet men som har fått mycket skit. Det finns mycket problem med frames, sökbarhet, tillgänglighetssynpunkt och andra hänseenden. Så att idag använder man inte frames mer än i specialfall. Men istället då, för att ni upptäcker, okej, den där menyn måste jag ändra. Och sen så ändrar jag namn på ett menyalternativ och så glömde jag ändra i den sista och så blir det bara osynk i allting och så är det bara jobbigt om man blir arg. Och så, vi vill ju inte bli arga så vi vill ha bättre sätt att göra saker och ting på. Det är där Static Site Generators kommer in i bilden. För den typen av site som ni gjorde i förra kursen, alltså en hemsida inom citationstecken, alltså bara någon statisk sida som ska visa upp lite information om ett företag eller i ett fall produktsida bara som visar ett nya häftiga projekt som har kommit upp på Kickstarter, då behövs det liksom en projektsida där man visar någon YouTube-klipp när man springer runt och visar sin produkt och sen lite information och kontaktuppgifter. Ganska statiska liksom så här sidor. Då vill man inte dra igång liksom någon stor WordPress-applikation för det här som har massa buggar och massa säkerhetshål och grejer, utan man vill hålla det enkelt. Och då kanske man kommer till det här, okej, men vi gör en statisk sida i HTML och CSS. Men då är man ju de här problemen, så måste vi upprepa och hålla på. Då använder vi Static Site Generators. Det fungerar ganska likt CSS preprocessorn gjorde. Så vi kanske har någon foot.html. Vi har en head. .html. Vi har en, nu skriver jag inte ut hela namnet på vad de här brukar heta, men post1.md. Alltså vi har någon form av blogginlägg så här. Och vi har en massa andra filer. Vi har en meny här borta, där är vår meny. Så där. Sen trycker vi de här genom Static Site, oj, det var ingen fin pil. Så. Nej, det blir inte bättre. Den stämmer inte riktigt i mappningen. Vi trycker in allting i ena sidan, precis som med CSS preprocessorn. Och ut så kommer det en fin liksom statisk sida, en index.html till exempel, som länkar till en posts.html. Ofta behöver vi flera, alltså vi har flera sidor. Det blir inte bara en sida av det här oftast, utan det blir flera sidor. Så att på ena sidan så kan vi vara väldigt generella. Vi trycker det igenom Static Site Generator och så får vi ut en fin och snygg struktur på andra sidan. Det här är jättetrevligt och börjar användas mer och mer. Och jag tycker att så fort ni hamna i den här situationen att men ni ska bara göra en enkel sida för er idrottsförening eller ni ska göra något för pappas företag eller mammas företag. Tänk på den här tekniken då för att göra det. För det finns en hel del fördelar som vi ska kika på. Den här typen av sajter är väldigt, väldigt snabba. Alltså statiska sajter, statisk HTML och CSS är snabbt. Så det går snabbt att accessa och komma åt. Och det är väldigt liksom tacksamt ur ett överbelastningsperspektiv. För vi har inte en massa saker som måste köras på vår webbserver. Den behöver bara skyffla ut data, vilket många webbservrar är väldigt, väldigt bra på. Vi kan hålla all data versionshanterat väldigt enkelt när vi jobbar med Static Site Generators. Till och med inlägg och allting, alltså, alltså bloggposter och nyheter vi skriver, kör man i versionshanteringen. På förslagsvis GitHub. Det går ju att köra på andra ställen också om man vill. Men som för er som utvecklare är det jäkligt trevligt. För att ni sitter hela tiden och jobbar med GitHub och Git. Och så ska ni bara, jag ska slänga ut en nyhet. Ja, då går du bara in i det Git-repot. Lägger till en fil där. Bygger det där, eller bara checkar in det till versionshanteringen. Och så byggs det direkt på plats till exempel. Det gör att ert liksom
ni har samma flöde för att uppdatera nyheter på er hemsida som ni har att liksom bygga den där appen ni håller på med. Säkerhet, framförallt säkerhet, är en jättefördel med det här. Tro mig, jag har satt upp några WordPress-bloggar och jag har några i drift. En heter CoursePress, inte mer sagt. Där kanske inte de senaste uppdateringarna har kommit in. För man har inte hunnit testa och att allt funkar. Och man har inte hunnit skriva om de där tre pluginen som man har skrivit. Och då blir det lätt hänt att de där liksom ligger i gamla versioner. Och ligger de i gamla versioner, ja, så håller man inte det uppdaterat. Och då får man säkerhetshål. Så någon gång kan jag ju bara ge mig på att man kommer komma in på någon av de här sajterna man har gjort. Och så kommer det att ligga saker som man absolut inte vill ska ligga där. För att någon har hittat en lucka i någon version av WordPress till exempel. På statiska sajter så är det inte så mycket att göra. Visst, man skulle kunna hacka webbservern då och kunna publicera något annat. Men er applikation, er hemsida har liksom inga hemliga ingångar. Det är bara statisk HTML och CSS. Så det är väldigt, väldigt säkert. Inga databaser i grunden eller andra system som det här liksom hämtar data från oftast. Utan det är väldigt, väldigt minimalistiskt. Man behöver bara en enkel webbserver för att hosta det här. Ni kan hosta det här till exempel på GitHub. Rakt upp och ner. Ni behöver inte ens teckna ett webbhotell eller någonting om man inte vill. Det skalar väldigt bra. Det är lätt att cacha de här grejerna. Så att får vi vårt Kickstarter-projekt bara helt plötsligt så är det funded och folk bara har skrivit om det på The Verge eller någonting. Och så bara alla kommer in och ska titta på er sida samtidigt och donera pengar. Då är det inte bra att den går ner just precis då. Det fanns ju andra tillfällen där det har varit bättre, men just då vill ni nog att den ska vara uppe och igång. Och med den här typen av statiska sidor så är det väldigt lätt att skala det här horisontellt så att man bara ger mer resurser till webbservern så att den klarar den här trafiken. Och ligger det på GitHub så är det ju GitHubs problem att hantera egentligen. Och det ska de säkert klara av, det ska inte vara några problem. Yes. Vad ska vi använda då? Ja, den här, alltså, om det finns många CSS preprocessors så finns det ännu fler static site generators. Vi kommer att använda Jekyll i den här kursen. Det är väl den populäraste idag skulle jag vilja säga. Det finns andra, Octopress, Gitbook som är en static site generator för att skriva böcker. Den är specialiserad på det. Middleman, Hugo och massvis med fler. Ni kan hitta sajter som listar de 100 populäraste och så här. Men vi kommer använda Jekyll. Och varför kommer vi använda Jekyll? Jo, för att då kan vi hosta det här på GitHub. För att GitHub har någonting som heter GitHub Pages. Som gör att ni kan bara pusha till ett speciellt repo på ert konto. Så har den stöd för Jekyll där. Så att när ni lägger upp de här filerna så byggs allting direkt på GitHub. Och sidan presenteras där också och är färdig. Så att det gör det väldigt, väldigt enkelt och det passar liksom det flödet så som vi jobbar. Så det är det ni ska göra i den här kursen. Ni kommer att skapa en sajt med Jekyll. Ni kommer att pusha den till ett repo på ert konto som heter ert kontonamn.github.io. I och med att ni gör det så kommer sajten automatiskt att publiceras också. Slipper ni hålla på med FTP och first class och allt vad man kan göra för att försöka publicera saker. Rätt smidigt. Det finns, precis som med CSS preprocessor så finns det massvis med fördelar eller olika liksom, features som ni kan nyttja. Ni har något som heter Particials Include, så det är nästan precis som Particials i CSS preprocessor. Alltså, ni har en header.html som bara visar huvuddelen på sidan, en footer. En head kanske som bara är head-elementet så att ni slipper återange det på varje sida och så vidare. Ni har något som heter layouts som gör att man kan få bloggposter till exempel att presenteras på olika sätt beroende på vilken layout man väljer. Vi har templates som gör att i de här partitions, om vi tar en head till exempel så kanske varje sida vill ha olika titel. Head-elementet ska se i princip likadant ut på alla sidor, förutom titeln som ska ändras för varje sida. Då kan vi använda något som heter templates med en speciell syntax som gör att den automatiskt när man bygger infogar titeln som ska vara på den här sidan. Templates är något ni kommer att jobba med
kanske JavaScript, va? I klientkursen här. Lärde Rasmus mig förra året hur man skulle göra, har jag för mig. Så det kommer ni nog jobba med i ren JavaScript i klienten. Ni kommer att jobba med det i Node. I vad använder vi där? Det finns Jade, känner ni till, va? Skulle vara kul att använda det igen. Det är ju en template-motor som ni säkert har stött på i andra sammanhang. Jag ska inte säga mer än det. Liquid heter den i Jekyll. Det är en template-motor för Jekyll. Så då har den viss syntax hur man gör det här med att få ut till exempel page title. Jag ska visa det. Markdown, vet ni vad Markdown är? MD. Ni har nog läst väldigt mycket eller sett mycket exempel på det här. Alltså readme-filer på GitHub är skrivna i, oftast, behöver inte vara det, men oftast är de skrivna i en syntax som heter Markdown. Det är en förenklad liksom syntax för att slippa skriva massa HTML-taggar och U. Alltså bara göra en lista i HTML, det är ju inte så jäkla kul, va? UL, LI och... Markdown gör det där mycket lättare. Och det här gör att i Jekyll så kan ni skriva Markdown där i och sen översätts det till HTML. Jag ska visa hur det ser ut. Partitions kan se ut på det här sättet. Jag går igenom detta väldigt översiktligt. Det här blir lite av examinationsuppgiften att sätta upp det här och få igång det. Ni kommer få en exempelsajt genererad också. Partitions, här ser ni ett HTML-dokument och så har jag skrivit include head.html. Ja. Så läser den innehållet från head.html och skjuter in det där. Include header. Ja, då har vi någon header bar med någon... jag vet inte. Ja, lite rubriker och grejer. Kanske en meny till och med i den här header baren. Sen har vi lite innehåll här och så har vi en footer i slutet. I Jekyll så lägger man de här i något som heter includes-foldern. Ett underscore includes. Så lägger man sina head och footer där. Så kommer de automatiskt att leta i den foldern när man skriver include på det här sättet. Det är ganska rakt på sak. Templates, Liquid då som jag sa, ser vi ett exempel på här. Här kan man nästan läsa, det här förstår ni nästan nu, va? När man har läst lite programmering och for-loopar. Vad står det där? forPostInsight.posts. Ja, det betyder helt enkelt att den kommer att gå in och leta i en katalog som heter underscore posts. När man skriver site.posts så betyder det att den letar i sajten efter en katalog som heter underscore posts. Den letar i postkatalogen efter inlägg, i det här fallet blogginlägg eller något liknande. Och för varje sån här så kommer den att loopa den här koden. Så för varje sån så kommer den att skriva ut ett listelement med en länk till den här postens URL och dess titel. Och så kommer den att göra det för alla inlägg som finns där. Sen kan man givetvis villkora det här att man bara vill ha den till senast eller vad man skulle kunna tänka sig. Rätt smidigt sätt att liksom bara få ut någonting på. Sen så, det här skriver man såklart på ena sidan. Kör det igenom generatorn och ut så kommer det att vara statisk HTML med då kanske 10 listelement under varandra med den här koden skriven. Det är templates. Markdown. Kan ni inte Markdown idag så skulle jag absolut rekommendera att ni nu tar tag i det och börjar liksom titta lite på att skriva Markdown-kod. För det är väldigt lätt. Ni ser ett exempel här uppe. Där har vi en MD-fil. Hashtecknet indikerar rubrik. Två hashtecken, ja då är det en header med rubriknivå 2. Ska ni skriva en paragraf behöver ni inte sätta p-taggar, det löser den själv. Skriver bara this is a normal paragraph i det här fallet. En ny header. Ska ni göra en sorterad lista så skriver ni 1.2. Så blir det en ordered list. Vill ni ha en unordered list så skriver ni bara en stjärna. Vill ni nästla en lista i en lista, ett mellanslag innan, så indikerar det att det här ligger, att nested i det fallet ligger under listis. Ni ser resultatet där nere, va? Det där är den genererade HTML-koden som kommer utifrån den här markdownen. När ni tittar på kursmaterialet på kursens webbplats på CoursePress så kan ni gå in och titta på det här på GitHub. Då presenteras det på ett sätt, va? På GitHub. Snyggt och prydligt med deras stilmall. Går ni in i CoursePress så ser ni att det är samma text fast det presenteras på ett lite annat sätt där. Det är för att CoursePress läser in med MD-filerna och tolkar dem och presenterar dem i CoursePress. Och GitHub läser in MD-filerna och tolkar dem på GitHub. Så att vi kan alltså ha samma grund men det tolkas på två olika sätt. Vill ni ändra någonting i kursens material så öppnar ni de här MD-filerna. Gör en förändring, gör en pull request till oss och så trycker vi in den och så är vi färdiga.
Jag måste säga, jag skriver nog allt i Markdown idag, i princip. Alltså, ska jag skriva ett mötesdokument, då slänger jag bara upp en Sublime eller vad det är och så börjar skriva Markdown. För sen vet jag, är det Markdown, jag kan generera det här till PDF om jag vill eller vad som helst. Liksom, det är ett så enkelt format som har liksom det här man behöver. Visst, man kan inte, ja, kan man hålla på och lägga kolumner och fälla in bilder i texten och dittan och dattan. Det går att göra, för det går att skriva HTML även i Markdown-koden. Men det här gör det så himla, alltså, enkla dokument som är enkla att läsa. Det är därför det är så bra på GitHub ofta när man går på readme-filer. Alla ser i princip likadana ut. Du kan inte krångla till det. För det är ju faktiskt som så utvecklare. Vi är ju rätt duktiga på att liksom, ska vi försöka göra någonting snyggt så blir det ju ofta inte så snyggt, utan det blir snarare bara krångligt. Låter vi interaktionsdesignen ta hand om istället att presentera det där begripligt. Men i Markdown kan vi liksom inte ställa till det för oss. Vi kan bara göra det enkelt och rent, vilket jag gillar. Jag säger inte att ni måste använda Markdown såklart. Ni får använda andra. Det finns andra sådana här uppmärkningsspråk också. Men Markdown är ju det stora idag, skulle jag väl vilja säga. Vad heter det? Man kör LaTeX heter det inom forskarvärlden. Vad är något liknande också för att skriva forskningspaper och sådär, som är väldigt vanligt inom universitetsvärlden. Men det ser lite liknande ut i vissa fall, har jag för mig. Det är samma princip i alla fall. Så ni kan skriva sådana här bloggposter och sånt här ska ni skriva i Markdown när ni gör er sajt. Disadvantages med att använda static site generators då? Ja, det är bara statiskt innehåll. Alltså, sajten, det blir en sajt med statiskt innehåll som inte ändras. För ni går och lägger till ny information. Då uppdateras den. Det är inte som så att liksom användarna kan bidra och lägga till och ändra och uppdatera, och administratörer kan logga in i ett admin-gränssnitt och fixa och trixa och flytta runt saker om man har redaktörer och dittan och datan. Behöver man det, ja, då får man ju vända sig till någon av de stora plattformarna som gör den typen av saker mer dynamiskt. Men det är kanske inte det vi vill åt i det här fallet. Vi vill ha en enkel sajt som presenterar någonting. Då är det här alldeles utmärkt. Och i ett fall ska ni tänka på examinationsuppgiften att det här blir ert ansikte utåt i kursen. Det är där ni kommer att liksom presentera era uppgifter som ni har jobbat med och sådär. Och kanske vi hoppas ju att ni fortsätter att göra det i nästa kurs och nästa kurs och nästa kurs, så att ni liksom bygger ett portfolio här i princip. Men det är valfritt. Vi ökar återigen komplexiteten. Givetvis är det mer komplext att sätta upp en Jekyll-sajt än att bara göra ett statiskt HTML-dokument med en CSS-fil. Givetvis. Alltså det är komplexare. Man behöver installera Jekyll och dittan och dattan och fixa till. Så att det är lite mer att jobba med. Och vi behöver verktyg som bygger hela sajten åt oss. Vi behöver kunna eventuellt, alltså antingen behöver vi bygga den här sajten och publicera den på ett statiskt webbhotell bara. Eller så låter vi webbhotellet ha stöd för just den SSG:n som vi använder och så får den bygga det här. Det är vilket som. Men i fallet med GitHub så har GitHub stöd för Jekyll, så att vi låter GitHub sköta byggprocessen. Men när vi sitter och utvecklar lokalt så behöver vi ändå bygga för att se vad som händer när vi gör förändringar. Så vi kommer att få känna på båda delarna här. Getting started med Jekyll. Ja, vad behöver man göra? Ja, för det första, requires Ruby, Ruby Gems. Ni får sitta på Linux, Unix eller OS X. Står det när man går in och tittar requirements. Hopp! Är det någon som kör Windows? Ja, då kan ni lämna, för då kan inte ni göra den här kursen, va? Ni behöver alltså ha Linux, Unix eller OS X. Och sen behöver ni Node också. Eller såklart, vad är lösningen på det problemet? Jo, Vagrant. Alltså då har ni en liten Linux-burk installerade på era Windows-maskiner och så löser det här sig. Så att det är så vi kommer jobba. Men annars så får man installera här, skapa en ny blogg, editera sajten, man bygger den med någon sån här MyBlog, eller där har vi Jekyll Serve, så byggs den och så testar man genom att surfa till den lokala datorn. Vi kommer att abstrahera bort lite av problemen här, för jag menar, att installera Ruby och Ruby Gems, då är det liksom, det är lätt att man hamnar i det här pakethanterar, jag ska inte säga ordet, men pakethanterar svårigheter kan vi säga. Att, jaha, men ska du installera Ruby? Ja, då behöver du Ruby Gems. Ja, kan du installera Ruby Gems? Ja, men den behöver en homebrew som är en form av pakethanterare. Har du installerat den? Ja, då installerar du NPM för att installera den. För att installera. Så man kan sitta så här, det blir nästan cirkulärt till sist, att man ska installera varenda pakethanterare som finns bara för att få igång någonting. Vi har löst det åt er, så att kör ni igång den här Vagrant-maskinen som ni får, så är allting liksom
späka igång där. Och ni kan gå in i skripten och titta vad det är som händer om ni vill och ändra någonting om det skulle vara. Ja, jag får kommentarer att det finns ju faktiskt Ruby för Windows. Ja, det finns. Och det går säkert att få igång det här i Windows också, men jag vet inte om jag skulle rekommendera det. John skakar på huvudet där borta, han har väl försökt någon gång, antar jag. Jag rekommenderar Vagrant, hur vi använder och vrider på det. Så, vad är det vi ska göra? First assignment in the course. Create a static site using Jekyll and SAS. Requirement 1, 2, 3. Det där är rätt talande på att vi har inte riktigt satt vad som ska göras ännu. Vi kommer att göra det under morgondagen. Förhoppningsvis till handledningen så har ni fått ut vilka requirements vi har på den här sajten. Vi kommer att lägga in lite saker som robots.txt. Vet ni vad det är? Har ni gått igenom det? Nej, okej. Vissa visste vad det var, men man har inte gått igenom det. Nej, men, så ni kommer att få undersöka vad det är. Lite sådana här små grejer som kommer att komma upp. Men det kommer att vara klart och tydligt vad ni ska göra. Vi kommer att använda Vagrant för att få igång det här enkelt. Ja, jag har redan pratat om Vagrant så jag ska inte upprepa det. Vill man redan nu starta igång, så på den här adressen så har vi satt upp den här boilerplaten för Jekyll-projektet. Som inte funkar riktigt på Windows, minst tänker jag. Okej, okay, det kommer någon pull request på det. Så ska vi se till att den funkar på Windows också. Vi har inte hunnit testa det på Windows. Men om ni tittar här, så i alla fall, om ni går in på den där boilerplaten så finns det väldigt tydliga installationsanvisningar. Ni installerar VirtualBox, Vagrant, ni gör en pull på den här, ni kör en Vagrant-app, ni går in i maskinen med Vagrant SSH och kör ni det här så bör ni vara i Git-bashen om ni sitter på Windows. Och så vidare. Och så installerar ni NPM install så kommer ni att få en Jekyll-site och så allt frid och fröjd och så står det daily workflow och allting här. Så att det är bara att köra. Det ska inte vara något konstigt när vi har fått en pull request på vissa problem. Hoppas vi då. Det är det vi ska göra första veckan. Jag har inte gått igenom Jekyll i detalj. Det finns ingen anledning att göra det. Det är inget kursmål att ni ska kunna rabbla. Och jag vill inte att ni på en examination och sådär behöver ni inte kunna liksom, ja, den där katalogen gör det och sen så. Alltså, nej. Det är inte det viktiga. Det viktiga är att ni förstår vad en static site generator är och vilka styrkor den har och att ni vet vad en CSS preprocessor är, vilka styrkor och eventuella nackdelar den har. Det är det som är det viktiga. Inte hur SAS funkar eller Jekyll funkar. Det är bara ett exempel som ni ska få testa på att använda det här. Jag tror inte vi kommer ha liksom så många kurser sen som bygger på att ni måste ha SAS till exempel, utan det blir mer att ni kanske ser det som ett naturligt verktyg i er verktygslåda för att kunna göra saker snabbare och smidigare helt enkelt. Har jag glömt någonting? Jag känner mig lite stressad nu för vi ska köra igång en annan föreläsning om Java i ett annat rum här strax. Va? Okej. Med det så tror jag vi tackar för oss idag och så ses vi om en vecka. Tack.